Ja, det är inom kort tid för intervjuet. Till och med så att vi får det nu. Då känner jag redo. Varsågod. Ja, det får vi. Vi ska prata med målskytten Vivi Vainikka. Vivi, first of all, what do you say about the equalizer, the goal you scored? I don't know. It was a lucky call. I don't know. I got the pass and I just tried to shoot and it went in, so it was nice. And to score on Suwampa, it's been a struggle thus far, wouldn't you say? Yeah, she has played a really good game. We just have to get back on the net more and try to put back in. That's it. And how is the feeling now in your team? You scored the last goal and you've been pushing for a third. Yeah, we just have to keep focus and try to play like we always play. We are a really good team, so I think if we play together, it will be good. Thank you very much, Vivi Vainikka. En stor talang det här som Luleå har i sitt lag. Jättetalang. Alltid jobbar stenhårt varenda byte. Och det är häftigt att se. Men hon gör ett jättebra jobb också med Hög Persson och Toulouse. De har ju hittat varandra jättebra egentligen, ja, de senaste matcherna i varje fall. Och en spelare som inte på något sätt kan kallas för talang, inte numera i alla fall, det är ju Erika Gram. En rutinerad pjäsa hon i alla fall. Vad säger du som kapten efter den här tredje perioden? Hon ska bara få ordning på headsetet där, så ska vi höra vad Erika Gram har att säga efter den tredje perioden. Ställningen är 2-2, senaste målskytt Vivi Vainikka, och Erika Gram är med oss nu och säger vad då efter tre spelade perioder? Nej, men tight match. Jag tycker att det svänger på bra där ute. Jag tycker att vi tar lite momentum av varandra. Ja, tycker väl att det var en ganska bra sammanfattning. Vad säger du att ni behöver göra, kanske förbättra då i det som stundar här då? Ja, men vi måste nog gå rakare mot mål och framförallt vara där inne och ta returer och störa. Men kanske framförallt trä in puckarna dit. Hur tycker ni att ni kommer till då offensivt? Känslan är att Luleå har tagit över lite grann här nu i tredje. Nej, men som jag sa så tycker jag vi tar ju momentet lite av varann hela tiden. Och de fick lite momentum efter deras sista mål här och har pressat på lite grann. Men nu är det bara att resetta här och ladda om inför förlängningen. Tack så mycket, Erika Gram, kapten i Brynäs. Nu tittar vi på hur den här matchen har gestaltat sig så här långt. Här är höjdpunkter ifrån den här stundtals mycket sevärda matchen. Det är Mrazova som spelar till Stalder och Boväng som gör 1-0 för Brynäs. I en första period annars när Luleå MSSK dominerade ganska så rejält. Och Henrik Claes var inte nöjd med den första perioden trots att hans lag hade 2-0 efter 20 minuters spel. Och det är Boväng som är tvåmålsskytt i den första perioden. I den andra perioden så var det Brynäs som dominerade. Och det är ordentligt, men det enda målet som tillkom i den andra perioden, det gjordes av finländskan Toulouse på det här vackra sättet när hon skickar in en puck bakom Suompe. Med en backhand. Tredje perioden, 2-1 alltså ställningen till Brynäs. Miss där utav Strandberg. Och det är Toulouse här som utmanar mot Suompe. Och på returen så är det också farligt. Strandberg stundtals tungt i den tredje perioden. Toulouse fortsatt påpasslig och klok. Ja, det där 2-1-målet som alltså Luleå fick i slutskedet av den andra perioden gjorde att de fick så kallat momentum och så ytterligare en soloprestation. Vivi Vainikka på det här sättet när de fintar bort Maja Nylén Persson och lyfter upp den i nättaket eller krysset kanske till och med. Det är 2-2. Och det är ställningen som vi har nu inför förlängningen. Ja, Brynäs hade också chanser. Stalder här och Boväng där borta när ställningen var 2-2. Mm. Ställningen är 2-2. Vi inväntar den första förlängningsperioden. Och Maria, om vi tar Stalder här som vi såg senast i bild, kom inte riktigt loss i den här tredje. Nej, hon gör inte det. Men jag tycker att egentligen hela laget Brynäs skapar inte jättemycket i den tredje. Jag tycker Luleå faktiskt tar över och går mycket mer offensivt och vill göra den här kvitteringen. Så att de hamnar lite på hälarna och så blir det lite sporadiska. Och sen fick de väl kanske ett eller två lite längre anfall, men det var inte så mycket just i den här perioden, utan Luleå var det starka laget. Hur mycket kommer orken, fysiken att göra sig påmint nu i det som stundar? Ja, men ju längre match får gå, såklart, där kommer ju fysiken in.
Och där är Hirikoski tränare för Luleå. Vi ser hur mycket hon orkar. Nej, men Luleå är ju...